Idag ska vi ta reda på om storleken har betydelse. För vetenskapens skull eller? För vetenskapen. Stor! Den är hyfsad! Hallå alla storfiskare! Idag ska vi ta reda på om storleken har betydelse när man fiskar. För jag ska tillsammans med August Lägervik, som jag känner eftersom Edvin och han växte upp i samma byhåla, så känner jag August genom Edvin, ta reda på om små möttar eller stora möttar ger bäst fiske. För på hälften av spöarna så kommer vi sätta på sådana här minimöttar och på hälften av spöarna kommer vi sätta på sådana stora möttar. Och sen i slutet av dagen så kommer vi ta reda på vilka möttar som ger mest fäll och vilka möttarna som ger störst medelvikt på fiskarna och vilken mött som ger den största toppfisken för dagen. Så nu så ska vi ta och sätta ut sakerna här i en ganska stor vik på en ganska stor sjö som August kan berätta mer om, för det är hans hemmavatten. Sjön är egentligen en ganska mycket, vad ska man säga, klarvattensjö. Men det här är en liten vik i sjön som, eller ja, inte så liten vik, den är ändå ganska stor, men den är lite grumligare vatten. Och den här viken har vi sett massa med betesfisk i när vi har kört med ekolod och provat lite kast efter abborre främst. Men egentligen så har vi inte provat något vidare gäddfiske här, så vi vet inte så mycket. Men vi har sett någon angelfiskare på vintern som har suttit här i viken. Så vi ska göra ett försök och se om det levererar. Och som ni ser här idag så kommer vi ha toppenis. Den är cirka 10 cm tjock och helt genomskinlig blank kärnis. Så om vi får en stor gädda så kommer det vara helt episkt nu kommer vi se den när vi fightar den. Och här ser ni mötterna som vi kommer använda oss av idag. Den högra är den där lilla mötten som vi kan sätta på 6 spärna, och där till vänster så har ni en stor möttjäkel som vi kan sätta på de andra 6 spärna. Och vi kommer köra med 6 spärn var, alltså 12 spärn sammanlagt. Detta kommer verkligen bli intressant. Nu kör vi, Tobbe. Nu sätter vi ut innan det blir ljust. För vetenskapens skull eller? För vetenskapen. Ja, hej då. Detta är det tredje hålet som jag sätter ut idag, och eftersom isen inte är så tjock så har jag bildat upp hålet. Kan man landa en större gädda utan att det blir problem. Och sen så här har jag satt en liten mött, och därför för att markera ut hålet så jag inte glömmer bort vilka som jag har stora och små möttar på, så har jag satt dit en sån här. Det var ett vasstrå som jag satt ner i, gjort ett hål och satt ner i isen. Och sen så här mätte jag djupet, och här var det 12 meter, vilket är typ det djupaste stället i viken. Och när det är typ 12 meter så tycker jag om att sätta mötten ungefär 2 meter under iskanten ungefär, någonting sånt där, 1 till 3 meter under. Och här har jag bara min vanliga spöhållare. Fungerar ju klockrent som ni vet. Bara fortsätta sätta ut innan det blir för ljust. Nu var jag första fället på dagen där inne. Och ska vi se om det är på en liten eller stor mött. Och som ni ser så är det ingen sån här vasstrå. Jo, det var ett vasstrå där. Då är det på en liten mött. Ska vi se om det är någonting där. Nej, här är det spottat. Men mötten är kvar och har lite bitmärken i sig. Så första fället idag var på en liten mött. Ska vi se om det kommer någon mer fäll. Hur många spänn har du kvar? Det här är sista där, som jag sätter ut nu. Men hur har vi placerat, vi kan förklara hur vi har placerat ut, hur vi tänkt när vi har placerat ut spöna. Ja, alltså vi har ju vass i stort sett runt hela viken. Det går ganska skarpa djupkanter utanför vassarna. Ungefär som ett badkar. Ungefär som ett badkar. Vi har här ute 15 meter djupt. Så där har jag sett 2 spön på djuphålan och försöker få lite större fisk. Och sen har vi satt på kanske 3 till... egentligen 3 och uppåt. Inte kanten här. Som ser, det är ett spö där, ett spö där inne, du har ett spö här. Och sen har du ett... Jag tror det är fält där borta eller? Nej. Längst bort där. Är det fäll? Så kolla, ja kan vara. Ja. Jag måste undersöka saken i alla fall. Det är inte lätt om man sätter ut så här tidigt när det fortfarande är mörkt. Ja, det ser ut som fäll då. Här är inloppet till viken då. Här har vi väl ungefär 3 meter djupt. Så vi ser om det är en fisk här då.
Eller om det har spottat. Linan har gått i alla fall. Det är bra säkert. Stor mört är det på den här. Är det spott också? Ja, det är rätt. Känns inte som någonting på den här. Nej, Den har tagit lina i alla fall. det har den. Så 1-1 till stor versus Där var small lina. mört. Mörten är kvar. Den är tuggad. Den är tuggad. Ja, det är den definitivt. Kan varit en mindre eller större. Det vet vi inte. Men Jag har den teorin att med en stor tas tar den ordentligt. precis. Så de små de bara nibblar lite på dem. Så nu tar jag gå tillbaka och sätta ut mina sista spänn. Vad händer? Vi har fäll här nu igen på samma ställe som jag hade fäll förut. Och det är återigen stor mört som gäller. Får se nu, vi tar det lite lugnt, vi stod så nära nu. Så vi smyger lite fram och låter den eventuella gäddan få gå lite. Ja, det. Jag vet inte om det är något ens. Oj. Nej. Spott igen. Okej, det som är problemet med stora möttar, det är mycket spott. Det syns att det är hugg i alla fall. Ser ju brett hugg till och med. Detta var ny mött, inte samma. Nej, precis. Där är det ju, ser man ju skrap. Eller skrap, hugg. Och här bak ser du till och med så att någon käft har ju varit över den här alltså. 2-1 till stora möttar Ja, i fäll. i fäll. Men vi har ännu inget fått upp än så länge så vi vet ju inte vad det är för gäddor liksom. Men det är klart att man hoppas ju ändå lite att det är små som hugger när de spottar så här. Men det verkar ju vara ett bra hål här i alla fall. För här har vi haft 2 fäll nu. Det är därför jag sätter nästa hål där. Det är många som skrivit till mig och frågat vilket djup jag sätter spöna på. Och jag har lagt ner deepen här. Och så ska jag visa hur exakt jag gör när jag bestämmer vilket djup jag ska köra på. Så först har jag lagt i deepen och sen så går jag in i appen här, Deeper-appen. Och sen så har jag satt på något som heter Ice Fishing Mode. Och då så markerar den hålen och sen så kommer det upp någonting som ser ut så här. Och detta, det heter en flasher. Och om man drar en lina nu så ser man här att de där sakerna åker upp och ner. Och om vi släpper här nu, August, så ser vi att den översta det är sänket och den understa det är kroken. Nu har jag ingen mött på så kroken syns inte jättetydligt. Men då ser man här att just nu så är sänket på 2 meter. Och om man fiskar på typ 6 meter så tycker jag inte man ska sätta på botten. Utan gäddans ögon är ju riktade uppåt. Så då tycker jag man sätta typ, ungefär som det är nu. 2 meter ner med sänket, någonting sånt. Tycker jag har fungerat allra bäst för mig. Precis när jag sa att vi hoppas att vi kommer få det bästa fisket och satte på en zoom up där, ja då hör vi att det bjällar till. Och eftersom det är absolut inget vind eller någonting nu så hörde vi det jättebra. Så nu ska vi springa in och sen så hoppas vi att man kan nita en gris. Det är på samma spö va? Samma spö, lite mött. Och som ni ser här så är det ett vastro här, det betyder att det är lite mött. Ta ingen lina. Ja, den fisk där. Är en fiskor där. Den slet sig. Alltså, jag har typ aldrig varit med om sånt här skit. Det är ju inte typ aldrig. Jag kände den ändå, var på. Men jag tror att den har simmat runt någon näckablad eller någonting. För jag kände att det var lite konstigt. Jag fick inte direkt mottag på den. 4 fäll, 2 på små möttar, 2 på stora möttar. Inte en enda fisk upp. Nej, så nu är det lite spöke här som håller på med oss. Så nu hoppas jag att vi bryter det mönstret att nästa fisk får vi faktiskt ha. Det är 2 små gäddor som är på jävlas alltså. Ja. 1 för mig här på små möttar och 1 för dig. Det var 8 på stora möttar. Ja. Ja, det tar lina. Men nu kör vi. Det är fisk i alla fall. En liten skit. Ja, ingen stor. Men titta vad coolt under vattnet här. Ja. Oj, den var inte stor. Nej, det var den inte. Det är en liten mört var det med. Ja, har du tång med dig? Ja. Det var inte... Jag sa någon som var på jävlas för oss idag. Det är väl det.
Ska det vara de här små som hugger idag eller? Eller är de små som hugger först och sen de stora? Det tror jag får man säga på. Vi hoppas på det. Har vi ännu ett fäll, eller jag har ett fäll här längst ut. Det är 12 meter djupt här på en stor mött. Satte den precis under iskanten. Ska vi se här. Den har ju tagit lina. Och det är någonting där. Är det något tror du? Se till så bromsen är hård. Sen. Ja! Den fisk där. Men den är inte stor. Det som var sjukt här. Här är 12 meter. Är det här. Och satte mötten 2 meter under iskanten. Stor mött. Och denna, den tog på en stor mött. Så nu har vi fått 6 fäll, 4 bom och en upp på en liten mött och en upp på en stor mött. Och man kan inte säga någonting än för det är exakt lika. Enda är väl att den stora mötten har levererat en gädda som var 1 kilo istället för att en gädda som var 1,5 kilo. Så det går inte att dra några slutsatser. Så nu släpper jag bara tillbaka gäddan. Det här är Tobias från ett snöigt framtiden. Och det är så att jag vill bara komma med ett lite meddelande och säga att om ni vill stödja oss så vi kan göra fler Team Galon-filmer så kan ni dels köpa våra beten, typ Flatnose, Fatnose, Hooligan Roach, Nättelaken och så vidare i vår webbshop. Det ni också kan göra är att vi har kommit med 2 nya tänger. Först har vi en knapptrådbitare som är perfekt om man skulle behöva klippa av en krok som man fått i fingrarna. Och sen så har vi bara en som vanlig sån här splittring-tång från M-War, Monkey with the Rod. Dessutom, om ni är en butik som vill stödja oss och vill köpa in någon av tängerna eller våra beten eller något annat från oss som kan vara gratis så ska ni mejla dennis@kanalgratis.se så hjälper han er vidare. Ha det bra, nu fortsätter filmen. Broken and crumbled signs hiding all my roads to you. And if I fight, will I come to life? Calling for all your light, giving all my heart to you. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my God. Nu är det fäll här på närmsta spöt. Väntat länge. Jag sprutar ut lina. Tar vi en stor nu då. Stor! Den är hyfsad. Ska vi se här. Ja, men den är okej gädda. Ändå okej gädda. Den är inte mega, men kul. Tog på en liten mött. Kom se. Det är så himla coolt alltså när det är så här blankis. Bara ser man dem under hålet så här. Titta! Hyfsat fint. Titta magen på den. Nu har jag fått största gäddan för det här året. Men dock så är detta min andra gädda 2019. Och jag tror den är 1 meter. Som ni ser så är den ganska fin. Och det är egentligen ingenting att väga, men jag tar vägen ändå. Bara för att det är en hyfsat fin gädda ändå. Och sen så denna tog det 8 meter djupt. Nej, det var inget. Det är 8 meter djupt här. Och denna fisken tog på en liten mött.
Så just nu är det de små mötterna som leder över de stora. Och nu är det plusgrader då. Så liksom ingen fara överhuvudtaget med fisken. Men jag tycker ändå om att ha ögonen och typ hjärnorna under vattnet när man inte gör någonting med den. Nu ska jag bara kroka av den här. Den satt inte ens, titta, inte ens någonting att kroka av. Den väger 5300, ja 5 och 3 med vågsäcken. Så typ 5 och 1 utan vågsäcken. Ingen gigant men... Ingen gigant, men den kan vara meterfisk kanske. Och som den svensk är så har jag såklart en Ikea-påse och väger och mäter den i. Och en svensk tumstock. Som ni ser här är den 96 centimeter lång. Tar vi och släpper tillbaka fisken så kan man om man vill låta den glida ner på Ikea-kassen så den inte tar så mycket skada. Den brukar inte ta så mycket skada ändå, men det kan vara lite ställmåtten. Stack på direkten. Det där skötte vi bra. Grymt. 3 timmars... Vi får en till här. Det gör vi. 3 timmar, ingenting. Som bara bang, en 97 på 5 och 1 cirka. Nu är det slut för idag och det är dags att plocka ihop. Men ibland kan det löna sig och stanna kvar ända in till skymningen. Idag så gjorde det inte det. Men vi har fått ändå hyfsat med fäll idag, inte så många upp. Och det är helt klart och tydligast att små mött har varit bättre både på storlek och på antal. Men nu har det börjat blåsa också, stolen åker iväg. Så det var väl en cue på att vi skulle åka hem. Men vi kommer köra, detta är inte tillräckligt för att göra en bra vetenskaplig rapport på. Helt klart inte. Så vi måste ut igen, tyvärr. Vi måste be oss ut, ja exakt. Vi får tvinga oss ut och fiska en dag till. Så vi kör imorgon igen. Det gör vi. En annan sjö, ett annat vatten. Och där hoppas vi på, ja. Mer fäll så vi kan få mer resultat. Ja, och kanske större. Det är också en gris. Så nu åker vi hem, ha det bra, tja. Tja. Det är jävligt tungt. Eller? Men vad kul! Jävlar! Fy fan.